Här sitter Robin Jansson. För ett år sedan satt han inte i ett omklädningsrum i, var är det, i Qatar. Eller hur? Utan nej, då satt, var satt du då? Bra fråga. Då satt vi väl för ett år sedan i Uddevalla i Uddevalla. Det tror jag. Om vi ens hade börjat vid den här tidpunkten, men ja, tidigt på januari drog vi igång i alla fall. Så det har hänt en hel del? Det har hänt en hel del. Ett år som har gått väldigt fort. Och, ja, allting har ju gått väldigt fort från det att jag blev klar och sådär. Så det har varit ett fantastiskt år på många sätt och vis. Det har hänt så mycket, kan jag berätta, att Robin faktiskt satte dit den här mikrofonen, myggan som vi kallar den för, under tröjan, som Leo Messi gör ungefär när han får en mikrofon i handen, för han vet exakt var han ska sitta. Det var inte så mycket intervjuer, tror jag. Det kanske var någon i Uddevalla-tidning. Nej, det var väl Bohuslänningen någon gång kanske, ja. Men annars så är man inte så medievan, men man lär sig det som vilket arbete som helst, känns så. Vad har varit det mest omvälvande under det här året, tycker du? Nej, men hela resan har ju varit fantastisk. Och från det att jag kom så har allting gått väldigt fort. Och AIK tog in mig och truppen och alla runt omkring liksom välkomnade mig och tog hand om mig jättebra. Och jag fick från första början väldigt bra mottagande, så det var väldigt viktigt. Och kändes som det var en skön och trygg miljö från första början, och det betyder mycket för mig, och jag tror att ju snabbare man känner sig trygg i en grupp eller sådär, så tror jag det går snabbare att leverera på planen också. Fast oavsett vad man gör, så när man kommer till någonting nytt, om det är ett jobb eller om man ska spela kort med nya kompisar eller vad det nu må vara, så känner man sig ändå lite så osäker, och i ditt fall kan jag bara tänka mig att du kommer ändå från en division 1-klubb. Även om du hade varit tidigare i Häcken och måste ändå ha tänkt, men är jag tillräckligt bra? Eller hur bra är de spelarna som jag ska träna? Nej, men det var ju lite så alltså, när man gick in i omklädningsrummet första gången där i AIK, då fick man ju liksom, jädra. Det var ju några stora namn som liksom varit utomlands och sådär, här kommer jag liksom. De är fantastiska människor vid sidan om. Jo, men vad kände du på plan när du väl liksom började spela och träna och sådär? Nej, det här kan, de var inte så märkvärdiga, eller vad tänkte du? Nej, men jag gick in med inställningen att det bara går ut och ge allting och försöka leverera från första stund och inte vara blyg, utan nej, men ta för mig, alltså våga inte köra över någon så, men liksom, alltså, gå in i dueller och ta för mig, våga slå passningar framåt och allt sådär, alltså, man inte hamnar i skuggan eller lite för blyg. Så jag gick in med inställningen att jag har ingenting att förlora. Utan det är bara att köra, och det gick väldigt bra från första början. Ja, det är det minsta man kan säga. Man kan lätt kalla det för en late bloomer, eller hur? Så nu sitter du ju här och du har blivit landslagsman på den här januari-turnén. Och det finns ju en debatt, det finns väl i hela världen, men det finns också i Sverige, om att man ska vara väldigt bra när man är väldigt ung. Och man ska vara superbra när man är 9 år och man ska träna sig i så många tusen timmar. Vad skulle du vilja säga just i den debatten? Nej, men det är väl just det att allas karriär går inte spikrakt upp. Vissa måste liksom kanske backa några steg för att ta 2 steg framåt. Det är väl bara alltså, till de där ute som kanske är i de här lite lägre divisionerna och liksom fortsätta tro på sig själv. Och ingenting får man gratis, utan man måste jobba hårt för det, och sen med lite tur på vägen så kan det gå vägen. Så alla där ute som har drömmar, så gäller det att aldrig ge upp. Finns det guldkorn, tror du, att hitta för allsvenska klubbar? Fler än bara ditt namn? Jo, men det tror jag väl. Det ska väl inte vara någon omöjlighet. Alltså i division 1 och 2 och allt vad det är? Ja, men jag skulle tro i division 1 och division 2 att det finns guldkorn där nere. Det tror jag helt klart. Hur kunde alla andra missa dig då? Du är landslagsman nu, du blev svensk mästare och du var i AI-laget och du spelade division 1. Hur kan man förbise dig då? Jag vet inte riktigt. Alltså, jag var ju, vad ska man säga, lite talang när man var yngre, i och med att jag kom till Häcken och sådär. Och de plockade upp mig, men alltså, det gick inte riktigt som jag hade tänkt mig. Utan jag på den tiden, nu när jag har i ryggsäcken och kan kolla tillbaka, så var jag inte riktigt mogen på den tiden. För allt var eget ansvar med träning och proffsighet och så här.
Jag hade inte det då när jag var yngre, utan det var roligare att gå och spela FIFA med polarna efter träningarna istället för kanske att gå och ta ett gympass eller ut och löpa som man kanske behövde. Så det var lite så, och sen fick jag lite motgångar och jag kände att jag tappade motivationen till fotbollen. Och jag behövde bara börja om, flytta hem till nära kära där jag kände mig trygg och bara ta släppa fotbollen lite grann. Och sen så när jag väl flyttade hem så var det liksom, jag hade ingenting att ha, men nästa år eller om Nej. Två år så ska jag, då ska jag satsa eller så. Utan det var liksom den dagen den kommer att jag vill ge en chans till, om den kommer. Då ska jag vara hyfsat förberedd. Mm. Så jag tränar, vi tränar ju två gånger i veckan hemma med Bengtsfors, alltså fotboll. Mm. Sen försökte jag vid sidan om alltså sköta mig själv så jag var i hyfsad form ändå, om det skulle komma. Och sen dök det upp. Och Oddevall låg ju på mig från den dagen jag flyttade hem nästan till Bengtsfors. Och jag har mycket dem att tacka också att de har legat på mig alla åren. Jag var ner och provtränade någon sväng sådär. Men nej, jag kände mig inte riktigt redo nu. Nej, okej. Och så hördes vi nästa år. Så det gick ju 4 år. Och Bengtsfors, det är division 5 typ? Ja, vi spelar division 5 2 år och division 4 2 år. Så mellan 20... Och vad möter man för lag då? Brålanda IF, vad har du? Ja, det var ju, det jag tror var jag var där med TV-laget i krokarna faktiskt. Och ja, det var lite, det. Ja, men jag tror till och med med Bengtsfors, men, ja. Men lite, så här, lite konstiga, roliga lag ute på bystan. Ja, men det är nog möjligt. Det är väl en av få gånger det kommer profiler upp till skogarna även när TV-laget kommer. Mm. Du tittar på ditt bröst där du säger att det sitter exakt. Har du sett den här? Den. Det är ändå lite special, eller hur? Ja, faktiskt. Det är väldigt stort. Hedrande. Och det gäller då när man väl har fått kommit hit och fått chansen att vara ödmjuk och jobba hårt och ta de chanserna man får. Mm. Vad tänkte du när du fick veta att du skulle vara med? Ja, du, vad tänker man? Jag fick reda på det av en polare faktiskt. Vi skulle åka iväg på en radiointervju hemma i stan. Vi skulle åka till Åmål från Bengtsfors. Så jag visste att presskonferensen var det två den dagen. Mm. Så jag skulle hämta han 20:15 eller någonting två. Så jag gick in och kollade på telefonen, men då var det ju den här svenska cupenlottningen. Så jag tänkte, ja, nej, men skitsamma, då jag orkar inte, då kom han efter 5 minuter eller någonting. Och så åkte vi ett par hundra meter och så han bara, du, har du hört vad som har hänt eller? Då hade det liksom flugit ur mitt huvud så jag hade slutat att tänka på det. Så jag bara, nej, vad är det nu liksom? Nej, men du får nog köra in till sidan så du inte kör av vägen. Jag bara, vad är det nu liksom? Och de bara, du kommer i januari-turnén, min polare. Och, det var stort, men det var lite, skämtar du eller? Jag tänkte, driver du eller? Mm. Men sen såg jag det själv och att mitt namn var där. Och det, som jag sa tidigare, det är hedrande att få chansen att representera sitt landslag och dra på landslagsdressen. Det är stort. Du, mittbackar så där är ju, och du är ganska robust i din spelstil, men du har ju också blivit känd för att ha väldigt bra liksom, passningsfot. Och jag har sett dig framme vid frisparkssituationer också, men jag vet inte om du har fått ta den nu. Jo, jag hade nog en sorkdödare i Europa League-kvalet där, tror jag, okay, till Shamrock Rovers. Ja, okej. Men du står där för att det finns ett skäl till att utgå från. Ja, men precis. Och sen, jag tror jag tog igen där. Jag tror jag lossat på 2 stycken under året. Mm. Sen har väl Koffe och sen Sebbe kom in så och han skötte det med bravur. Så, men du kan ta frisparkar, va? Ja, ja. Det kan jag, men jag får förbättra dem lite grann. Jo, men alltså, någon har ju skickat fram dig. Ja, precis. Nej, så de två jag har lossat på, de har väl inte varit riktigt som jag tänkt. Men vi får jobba på det. Nu har jag en hel försäsong att arbeta på sådana grejer. Hur mycket hade du i månaden i Oddevall? Pröjs. Bananer menar du? Ja, bananer. Inga kommentarer. Ja, men var det liksom över 20 000 bara? Oj. Nej, det kan du spekulera i. Nej, ingen aning. Nej, men jag vet inte heller faktiskt. Det är ett nytt liv. Ja, men så är det ju. Det är ett nytt liv så att säga att man inte behöver ställa klockan 6 varje morgon. Ja. Utan, och på jobbet, vad hade du i månaden där då? Det kan du säga. Oh, det var helt okej faktiskt. Bättre än fotbollen, va? Ja, nästan. Ja.
Vad jobbar du med? Vi gjorde hästkossen. Så det var industriarbete. Ja, men jag tror jag sett det i något inslag. Va? Så den här spiken som man slår i liksom, så skon fäster under foten på hästen. Mm. Det har jag ingenting att göra med, utan jag gör bara själva den lilla spiken. Så det där andra är jag inte så, kan jag inte så bra. Vi var bara första delen i processen det vi gjorde. Så resten du behöver inte förklara. Hade man inte så jättebra koll på, utan vi skötte våran uppgift. Du behöver absolut förklara. Nu slipper du slippa, men nu har du inget vanligt jobb, utan du har ett väldigt speciellt jobb. Ja, men precis. Det är ju sjukt skoj att få arbeta med fotbollen. Som jag sa tidigare, jag tappade liksom motivationen när jag var lite yngre, men nu har jag verkligen fått tillbaka den starka glöden för fotbollen och motivationen liksom. Så det här är det jag brinner för. Om några dagar, Sverige spelar två matcher på turné. Vi möter ju Island och Finland, eller Finland och Island, för att vara helt korrekt. Och då får du ta på dig det riktiga landslagströjan, åtminstone en match, eller bägge matcherna tror jag, för att sitter ju på bänken allihopa. Det kommer ju bli det som alla pratar om, som man läst i alla intervjuer, om även den stora känslan av att ta på sig en landslagströja. Det ser du fram emot, Utskott? Absolut, det är klart man gör. Det ska bli otroligt stort, så det ska bli kul, helt klart. Så det gäller bara att vara fokuserad på träningarna här nu och hålla sig skadefri så det inte blir något dumt så, utan köra på som vanligt bara. Bra. Gör du 10 med vänstern sittande? Nej, det är tveksamt alltså. Jag visar du först med högern eller? Ja, kan du sittande med? 10 nu eller? Åh, oh, jävlar! Nej, det här går så aldrig, kan vet inte, men hur? Du vet, jag är ju så ovig, jag börjar bli gammal, vet du. Ja, jag är egentligen gammal. Jo, men jämförelsen här mitt emot dig så är du rätt väldigt ung. Jo då, du klarar ju det där. Ja, men det är helt okej faktiskt. Tack så mycket, kul att du kom in i omklädningsrummet. Tack ska du ha. Lycka till nu. Tack.